Ingen har väl missat att fokus under 2022 var hög inflation och tillhörande räntehöjningar från centralbanker. Naturligtvis kommer inflation och centralbanker vara fortsatt i fokus under 2023, men ännu mer kommer fokus skiftas till aktivitetsdata, konjunkturen, hur svarar efterfrågan på det höga ränteläget. Och här kan man säga att optimismen, eller snarare pessimismen, har minskat, i alla fall när det gäller den amerikanska konjunkturen. Kanske behöver det inte bli recession. Kanske kommer den i så fall senare under 2023. Och data då? Ja, den talar snarare för att kanske kommer den tidigare. För nu i veckan har vi fått detaljhandeln för december betydligt svagare än förväntat. Och januari-data för industrin väldigt tentativt. Men den ser också ut att bli värre än förväntat. Så att kanske blir det ett nytt fokus på att recessionen eventuellt är här och nu för USA. Om man ska eventuellt vara mer orolig för den amerikanska konjunkturen gäller det motsatta för den kinesiska. För Kina har som bekant avslutat sin nolltoleranspolicy mot covid. Och det innebär att vi kan se ökad efterfrågan. Är det bra? Ja, det är naturligtvis bra om man säljer till Kina, och det gör man om man är råvaruproducent typiskt. Vi kan komma att se, vi har redan sett, stigande råvarupriser. Är man inom delar av industrin så är det också bra, men det kan också innebära totalt sett högre inflation, så att det finns både någonting som är positivt och eventuellt kan försämra situationen för centralbanker under loppet av 2023.